Välkommen till Vett. Jag heter Veronica Elofsson och ska prata om Facebook bland annat. Föredraget Facebook förbjuda eller att utnyttja, det är frågan. Och den frågan tycker jag stöts och blöts rätt ofta i skolsammanhang. Och jag tänker, varför förbjuda någonting när vi kan lära oss att utnyttja det? Så på mitt föredrag ska vi prata om hur vi kliver in i elevernas värld och på deras ytor, de olika sociala medierna och hur vi kan använda dem istället för att behöva hitta vägar att förbjuda och brandväggar och allt annat som diskuteras. Så välkommen!